Ja, men då tar vi oss an den sista delen i lektionsserien som jag kallar för Introduktion till det svenska rättssystemet, eller Introduktion till rättssystemet. Och vi har tittat på vilka spelreglerna är. Vi har tittat på hur systemet är indelat. Vi har tittat på hur går det till när man prövar ett ärende. Och nu så tittar vi på var prövas ärendena. Det kanske inte var en helt logisk ordning, tänkte jag på nu. Man kanske skulle börjat med domstolarna innan det här med processförfarandena som jag pratade om i föregående film här. Men, det blir bra ändå. De svenska domstolarna delas in på följande sätt. Vi har allmänna domstolar, som vi har tingsrätter, flera stycken, hovrätter, flera stycken, en högsta domstol. Det är de så kallade allmänna domstolarna. Sen har vi förvaltningsdomstolarna. Där har vi förvaltningsrätt, de är flera stycken. Vi har kammarrätt, de är flera stycken. Och tredje och sista instans är högsta förvaltningsdomstolen. Det är en. Tidigare, nu är det visserligen rätt länge sedan, så kallades högsta förvaltningsdomstolen för regeringsrätten. Det är bara om man skulle lyckas komma över någon väldigt gammal lärobok någonstans så kan det fortfarande stå regeringsrätten. Men nu heter det högsta förvaltningsdomstolen. Och sen har vi olika specialdomstolar, de kommer jag inte prata så mycket om här, men jag har berört en utav dem i den här lektionsserien tidigare, nämligen Arbetsdomstolen. Och då specialdomstolarna dömer då i väldigt men speciella typer av, alltså vissa rättsområden har egna domstolar. Så kan man säga arbetsrätten är ett sådant exempel och migrationsrätten är en annan sån. Migrationsdomstol har vi. Och det finns många fler såklart. De allmänna domstolarna, tingsrätt. 2019, när jag spelar in det här, finns det 48 stycken tingsrätter i Sverige. Man kan gå in på domstol.se för att se vilken tingsrätt som tillhör det område där man själv befinner sig. Och jag befinner mig i Växjö, här har vi en tingsrätt. Så Växjö tingsrätt är min tingsrätt. Det kan man också prata om någon annan gång. I vilken tingsrätt ska man liksom, vilken tingsrätt är det som ska användas för att pröva en tvist eller ett brottmål. Men det gör vi inte nu. Vi konstaterar att det finns 48 stycken, att de är utspridda över hela Sverige. Och de har jag sagt innan då också, att pröva både tvistemål och brottmål. Det var kanske därför jag började med processförfarandena, för att det är två lite mer komplicerade begrepp som man behöver ta koll på innan. Så både tingsrätten prövar både tvistemål och brottmål. Och det gör alla allmänna domstolar. När tingsrätten prövar ett tvistemål, dömer i ett tvistemål, då består tingsrätten ofta av tre juristdomare. En juristdomare, det är en jurist som har blivit domare. Det är alltså en skyddad yrkestitel som kräver mycket utbildning och praktik för att få kalla sig då juristdomare. Varför säger jag det här? Jo, för att i brottmålen till exempel så har vi någonting som heter nämndemän, men det har vi inte här. Men i tingsrätten, när man prövar tvistemål, så är det normalt sett tre juristdomare, tre utbildade jurister som är domare. I småmål, när det inte rör sig om till exempel tvist om pengar och det är väldigt lite pengar, då räcker det med en juristdomare. Vid brottmål så består tingsrätten av en juristdomare och tre nämndemän. Och en juristdomare, ja det är bara en juristdomare om det gäller mindre allvarliga brott som högst kan ge böter. Men är det lite mer allvarlig brottslighet så krävs det också tre nämndemän. Juristdomare sa jag nyss vad det var, men nämndeman, de är icke-jurister. De ska inte vara jurister, utan det ska vara människor som representerar dig och mig och oss och vi precis som vanliga medborgare. Så när man prövar ett brottmål, när man dömer ett brottmål, då ska man ha med allmänhetens syn på saken genom nämndemännen. Inte så att de ska vända sig ut och säga hej, hej, hur tycker ni att vi ska döma? Absolut inte så. Men de ska liksom representera det icke-juridiska. Och det tror jag har att göra med att
att man vill få in liksom det allmänna rättsmedvetandet, pratar man om, att man vill få en folklig förankring in, för att det här är ju offentlig rätt då, civil tvistemålen, som det är ju civilrättsliga ärenden, de flesta i alla fall. Och då behöver man liksom inte blanda in oss, för vi är tvisten står ändå mellan dig och mig som privatpersoner. Sådär. Men när det, liksom man vänder på det här och säger att staten, det offentliga här uppe, tar initiativ och driver en process via åklagare in i tingsrätten, och så ska man få en fällande dom och sätta någon i fängelse till exempel. Då vill man liksom koppla på icke-juristerna också, för att det ska bli en förankring i verkligheten, skulle man kunna säga. Jag skulle tänka mig att det är liksom ett av huvudargumenten i alla fall. Ni kanske vet något som inte jag tänker på just nu, så får man säga till i så fall. Men så är det i alla fall. Så man ska känna till begreppen juristdomare och nämndemän. Nämndemännen utses av de politiska partierna faktiskt. Så ska de liksom inte agera som förlängd arm för sitt politiska parti, men de utses av de politiska partierna. En dom i tingsrätt, som jag då sa, vid tvistemål är antingen ogilla eller bifalla käromålet, stämningsansökan. Och i ett brottmål så är det ju fria eller fälla. En dom kan överklagas till hovrätt. I de flesta fall så krävs det att man har beviljat så kallat prövningstillstånd för att man ska få ta sitt ärende vidare till hovrätt. Det är vid tvistemål och vid mindre allvarliga brottmål. Vad det exakt är som avgörs, som betyder mindre allvarliga brottmål, vet jag inte, men vi kanske kan tänka att det är ungefär samma sak som det här som vi hade här, men där det bara krävs en juristdomare. Jag vet inte. Vi låtsas som att det är i alla fall mindre allvarliga brottmål. Då behöver man prövningstillstånd. Är det mer allvarliga brottmål, där man liksom sätter någon i fängelse och sådär, då har man alltid rätt att få sin sak prövad i hovrätten. Men däremot, om det då är ett tvistemål eller ett mindre allvarligt brottmål, så måste någon av följande förutsättningar finnas för att man ska beviljas prövningstillstånd. Det kan antingen vara så här att det finns anledning att betvivla riktigheten i tingsrättens domslut. Alltså att det verkar som att någonting gick fel. Det här kan inte stämma. Vi vill nog pröva det här igen. Det kan räcka för att man ska beviljas prövningstillstånd. Till exempel någonting som kan styrka det här och göra att man väljer att bevilja prövningstillstånd, det är om det har kommit fram ny bevisning. Som på något sätt man känner att det här skulle ju faktiskt påverka utfallet. Det kan också vara så att man tänker att den här frågan är viktig för att vi vet inte riktigt hur vi ska hantera den. Det finns inte så många liknande ärenden som har prövats innan. Det behövs ny rättspraxis. Kommer ni ihåg det ordet som jag nämnde där uppe när vi pratade om normer, rättsreglerna? Att en del av rättsreglerna är det som kallas rättspraxis. Behövs det utvecklas ny rättspraxis, framförallt om man känner att här behöver vi ett nytt prejudikat, det vill säga domen ifrån högsta domstol, ja, då måste det ju först genom hovrätt för att kunna komma fram till högsta domstol. Så då kan man bevilja prövningstillstånd av den anledningen. Eller att det finns synnerliga skäl att pröva överklagandet. Det vågar jag inte ens ge mig in på vad det skulle kunna vara, för det kommer jag inte ihåg i huvudet just nu. 2019 finns det 6 hovrätter i Sverige. Och vid tvistemål så består hovrätten av 3 eller 4 juristdomare. Och vid brottmål och familjerättsmål så består hovrätten av 3 juristdomare och 2 nämndemän. Man kan överklaga en dom i hovrätt till Högsta domstolen. Högsta domstolen. HD kallar vi Högsta domstolen, eller hur? Och där måste det beviljas prövningstillstånd. Det vill säga, inga ärenden har liksom direkt rätt att prövas i Högsta domstolen. Utan för att man ska få pröva sitt ärende i Högsta domstolen så måste HD också bevilja prövningstillstånd. Och det enda grunden som de beviljar prövningstillstånd på, det är om det här behövs för framtida rättstillämpning, alltså utveckling av rättspraxis. Det är samma sak. Framtida rättstillämpning. Hur ska vi tillämpa lagen?
Jo, men vi tittar i rättspraxis. Hur brukar man tillämpa lagen? Behövs det en ny praxis? Som ju då vi får när HD dömer, så blir det ju ett prejudikat. En vägledande dom. Om det behövs, då kommer HD plocka upp det här och pröva det. Annars inte. Och HD ligger i Stockholm. Det finns bara en högsta domstol. Domarna i HD kallas för justitieråd, utses av regeringen. Och HD prövar normalt mål med 5 justitieråd. Finns det något som heter plenummål eller något sånt också, där alla justitieråd är med. Men det struntar vi. Normalt sett så är det 5 justitieråd. Okej, det var de allmänna domstolarna. Punkt och paus. Här kan man gå och dricka lite kaffe om man vill. Men jag fortsätter faktiskt att prata. Så ni kan ju pausa i så fall. Förvaltningsdomstolar, vilka är det då? Det sa jag innan, att om man vill få liksom ett beslut där myndighet har fattat beslut som påverkar mig som medborgare. Jag tog exemplet med att om någon fråntar mig vårdnaden av mina barn, eller de sänker mitt barnbidrag eller drar in mitt barnbidrag av någon anledning, eller inte så, precis. Jag beviljas inte bygglov för att bygga ut mitt hus eller någonting sånt. Om jag vill få det här prövat, då ska jag vända mig till förvaltningsdomstolarna. Och där är förvaltningsrätt första instans. Domstolen heter förvaltningsrätt. Och det finns 2019-12 förvaltningsrätter i Sverige. Även här kan ni gå in på domstol.se för att se var de finns. I de flesta mål dömer en juristdomare och 3 nämndemän. De begreppen har vi nämnt innan ju. Andra instans är kammarrätt och man behöver prövningstillstånd. Och det är liknande grejer där som vid hovrätten egentligen. Antingen att det ska finnas anledning att tro att man ska ändra domen på något sätt för att den verkar konstig. Eller om målet kan ha betydelse för rättspraxis framöver. Alltså att man behöver pröva det för att se om, så att man kan ge vägledning till domstol framöver. Eller om det finns synliga skäl. Och sen så står det här också i skattemål och mål om vård av unga missbrukare, psykiskt sjuka behövs dock inte prövningstillstånd, utan i de fallen så prövas det här alltid. Det behöver ni inte alls lära er utan till. Utan lär er att huvudregeln är att det behövs prövningstillstånd, eller ofta behövs det prövningstillstånd, och då är det vissa grundförutsättningar som krävs för det. Och sen finns det undantag, vissa områden som det inte behövs. 2019 så finns det 4 kammarrätter i Sverige, Göteborg, Jönköping, Stockholm och Sundsvall. Och vanligen så dömer 3 juristdomare i ett mål. I vissa mål dessutom 2 nämndemän. Den sista förvaltningsdomstolen, högsta förvaltningsdomstolen, är högsta instans. Och här måste man då få ett prövningstillstånd beviljas. Och det är samma sak som för högsta domstolen, bara om man tror att det här behövs för att vi behöver ett nytt prejudikat för att ge vägledning åt domstol framöver. Då beviljas man prövningstillstånd upp hit. Och högsta förvaltningsdomstolen ligger också i Stockholm. Och normalt dömer 4 juristdomare i ett mål. Inga nämndemän förekommer i högsta förvaltningsdomstolen. Sen hade vi lite olika specialdomstolar, men det har jag redan nämnt, bara 2 av dem, och det står nog om några fler kanske i boken. Vill man veta fler så kan man googla, men det är ingenting som jag kräver att man kan just nu. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Hej!